Alla vi som älskar vad i trappan nu. Alla vi som älskar Bördi, alla vi som älskar Bördi, alla vi som älskar Bördi, klappa nu. Alla vi som älskar Bördi, klappa nu. Och så får ni följa med också. Det är tråkigt annars. Minus 4 minutes and counting. Alla vi som älskar finska klappar nu. Alla vi som älskar. Jag känner mig oerhört älskad. Det är terapi det första på måndagen när vi har riggat ner. Dans. Upp på scen och dansa! Jag tycker att den som nämnde han klämde. Upp och dansa. Oskar, upp och dansa! Oskar! Oskar! Det var lite musik till den här work. Oskar! Upp på scen och dansa. Oskar! Stor applåd för Oskar som bjuder på paus underhållning när tekniken inte vill vara med. Jag såg dansen av Oskar. Klappa i takt, genom en takt. Oskar. Dansa då, Oskar, kom igen. Så är det. Det här sänds på internet, håll det rumsrent. Nej, en stor applåd för Oskar, han ställde sig faktiskt på scenen. Till skillnad från Fegelsen i finsken. Oj, titta. Jag tyckte det var 10 minus 4 minutes alldeles nyss. Och nu har vi 4 minuter och 20 sekunder kvar i alla fall. Vad vore Bördi utan strid? En C-uppsats på universitetet. Det var grubb i alla fall. Ett bra botprogram. Neger-OS. Ja,
Hoppas verkligen att det är bra som fan. Fuck you, Candela, säger jag. Ett, två, tre, fyra. Det här är klart. Bördigt. Alltså, det var lika långt. Det här är alltså inte dos. Men funkar det då? Det är något kul! Det är vad händer! Det är något överfint! Starta med oss med LGDM! Det fuckar han här! Nano? What the fuck? Tystnaden som uppstår när inte ens Linux fungerar. Wii! Alla vi som hatar Candela, klappa nu! Nu börjar ni emot. Kommer din vis av kameran. Utan ljud.